Hey allihopa, välkomna till en ny episod av Hunger Day. Yay! Ja, jag tror att ni kommer gilla den där Hunger Games-saken. Seriöst, inte på vår första episod. Snälla, kom igen. Nej. Kom igen, inte på vår första episod. Snälla. Men. Prata du på det där bakom saken. Vi kan ju gå in i en liten sid. Den där sidan heter epicness. Jag har gjort det. Men det är faktiskt skitgrymt. Kolla. Och om ni vill spela det på survival, ja, det kan ni göra det. Ja. Så. Så länge så kan vi se hur man bygger. Så, vi ser att man kunde ha redstone på Minecraft. Ja, jag tror det. Ni visste det. Jag gör det. Fast det ska jag inte redstone. Förlåt. Jag tror att det ligger på den där bakgrunden. Det är bara... Ja, det är bara saker. Lol. Så. Så. Ja, det tycker jag är snyggt. Så ska hon lägga sig. Så klart att vi ska hungra. Kom igen. Kom igen. Ja, det där var allt. Jag hade inte lyckats hunger game. Men det får vara allt för sex. Hej då!